Vi ska nu titta på oxidation av en primär alkohol. Och primär alkohol, det har vi ju tittat på tidigare. Det handlar om att hydroxylgruppen är bunden till en kolatom som är bunden då till en annan kolatom. Då är det då en primär alkohol. När vi nu oxiderar denna alkohol i sitt första steg, så oxidation handlar helt enkelt om det enklaste sättet, att det ser det som att vi får en bindning till syra. Så då kommer vi i princip då få två bindningar till syra. En bindning till syra, två bindningar till syra. Och tittar vi på den här molekylen så känner vi kanske igen den som en aldehyd. Karbonylkol, dubbelbundet syra och sen väte på ändan. Så om det här är etanol så är det här då etanol. Så att den primära alkoholen som oxideras ett steg, den kommer då övergå till en aldehyd. Och sen kan vi då oxidera den ett steg till. Och då ska vi då ha tre bindningar till syra. Och så fyller vi på med väten här. Vi kör obalanserat här. Och då här ser vi nu den tre bindningar till syra, alltså oxiderat ytterligare ett steg. Och denna molekyl, den borde vi då känna igen som etansyra. Om vi ska också göra den här ytterligare ett steg, då kommer vi vara tvungna att bryta upp den bindningen och då kommer då molekylen gå sönder. Och då behöver vi då ha mycket, mycket kraftig oxidationsmedel, till exempelvis den här som ni kanske kommer ihåg. Men då har vi ju lämnat organkemin, så att i sammanfattning då, den primära alkoholen som vi oxiderar då med ett hyfsat starkt oxidationsmedel kommer då gå från alkohol till aldehyd till motsvarande karboxylsyra.